3 poäng i SHL-premiären. Du är målskytt och inblandade ganska mycket. Vad är du mest nöjd med? Ja, men 3 poäng såklart. Det känns jätteskönt och tycker vi spelar ganska bra ändå. Premiärer kan vara lite tuffa ibland, men vi gör det bra. Femman, din enhet där, vad säger du om den och hur klaffar den tycker du? Jag tycker vi gör det bra. Som du säger, vi har många lägen och jag tycker själv att jag borde kanske tryckt dit någon till. Men Oskar gör det väldigt bra, stor och stark och bra på att täcka pucken, så det känns bra. Vad betyder det att få in en sån rutinerad och spelskicklig back som Ansik Salmela precis här i slutet av försäsongen och nu med i premiären? Men det är klart, det betyder ju jättemycket. Man ser direkt vilken klass det är på honom. Man har inte gjort någon match förutom den här och hänger den direkt. Så att, jätteviktigt och kul att få igång honom också. Hur är det att vara lagkapten? Känner du någon extra press att du måste leverera nu när du fått förtroendet? Jag tror inte spelar någon roll om jag har C eller inte. Jag tror den största pressen lägger jag på mig själv. Oavsett om jag har ett C eller om jag åker runt med Brynsmärket som är kanske det största på sig. Så att de största kraven har jag på mig själv. Med den här 3 poängaren och ganska stabil seger, vad säger du om Brynäs möjligheter att skrälla? Så att säga, ni är inte med i förhandstipsen när det gäller guldjakt. Nej. Vi hade ett tufft fjolår, men vi har fått tillbaka lite spelare från skador. Fått in nya killar som har gjort det väldigt bra hittills. Så jag tror att det är helt okej för oss att vara lite underdog. Vi vet själva vad vi kan göra och vi får se vad vi kan åstadkomma.